Det var en liten reklamkupp förra veckan också. Med Theos där som släppte singel. Varför gör ni det hela tiden? Nu ger du mig micken direkt. Det där var inte vårat fel. Nej. Överhuvudtaget. Jag hade ingen aning om det där. Men jag tycker det var väldigt roligt att SVT släppte igenom oss. Och det var verkligen viktigt med alla tejpbitar och allting. Och sen var det ändå Theos som åkte på den. Nej, det var vi som åkte på den, Victor. Så det var inte roligt överhuvudtaget där. Vad har du för kommentar på det här? Ja, det var ju förargligt. Ja, det är förargligt. För vi, det var inte meningen. Men varför blir det en reklamkupp? Varför blir det hela tiden? Alltså på riktigt, jag är helt allvarlig. Jag hade ingen aning om det. Var inte ens min idé. Jag vill ha med Theo på scen. Men att de skrev hela hans namn där, det var inte vårat fel på riktigt. Så, men inget varumärke, eller? Ett varumärke. Ja, jag hade ju hans namn, hans logga. Ja, inte Adidas liksom. Nej, det är sant. Men hur mycket lider ni av att SVT har stoppat det nu? Ja, vi lider inte så mycket av det. Jo, den, det gör vi. Då, om du ser kommentarerna, att de hatar oss alla som kollar på Melodifestivalen. På grund av att... För att vi förstörde... De skrev att vi bör bli diskade. Okay. Så de gillar inte att vi gjorde det, så vi blir drabbade. Ja. Vad blir det för nytt då? Vad sa du? Vad blir det för nytt i numret nu då? Vi kommer göra en sak, men det är inte roligt om vi berättar det nu. Men vi kommer ändra en liten detalj. Men det är roligare att se det i finalen. Så ni kommer inte berätta någonting om det? Nej. Nej, vi kan inte avslöja något nu. Blir det någon hämndkupp mot SVT? Hämnd? Vadå hämnd? Varför då? Om ni kommer hämnas på något sätt. Alltså man säger så här, vi älskar SVT, ni är kungar. Allt vi har gjort för er, eller mot er och för er. Och ni låter oss ändå vara kvar, vi älskar er. Vi har fått vara med 3 år. Ja, vi älskar er. Tack SVT och vi ber om ursäkt för allt vi gjort. Och det var inte meningen där med Theos. Kommer Sigrid vara på plats? Ja, självklart. Hur kommer hon supporta? Jag hoppas hon gör en skylt. With Thailand's resurs. Och hon får, sova med mig också. Och så får vi ha våran... ja. Aj. Igen. Victor, har du någon speciell kärlek på plats? Nej, jag har min mamma och pappa på plats. Det är min stora kärlek. Jag tror han ljuger. Du tror han ljuger, varför då? Nej, jag vet. För han gör, alltså det här är sånt skit. Du har alltid kärlekar överallt, vart vi än kommer. Fast det har jag ju inte. Däremot du för några år sedan, ja. Det ska vi inte prata om. Okay. Jo, det kan vi prata om. Ja, vi går vidare, tack så jättemycket. Victor har kärlek, nu kör vi vidare. Säg någonting mer. Nej, men vi älskar er, vi älskar er. Tack Expressen, kärlek.